Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Johan Engberg, utesäsongen är på gång. Ja, verkligen. Det känns verkligen. Och vi hade en lång och bra inomhussäsong där vi fick göra premiär i vår nya innarena. Och nu ska vi snart få göra premiär här på Solarena också. Så att, mycket spännande, absolut. Det gäller bra resultat också med Henrik Larssons brons på EM där i spetsen. Ja, men helt fantastiskt att kunna få hänga upp ytterligare en jutist i taket här inne på den nya fina arenan då. Det är inte så många genom åren som har tagit internationell individuell medalj, men Henrik gjorde det och det var grymt häftigt. Vad har ni för några kriterier då? Annars brukar det ju hänga i taket kanske på Färjestad och så är man efter karriären. Ja, nej, men vi har sagt det. Första gången man uppfyller kravet då, som är just individuell medalj på ett internationellt mästerskap på seniornivå då. Då blir man hissad och Henrik är välförtjänt det och det var jättekul att det kunde hända igen. Det är 8:e gången nu på 120 år snart så att det händer inte så ofta. Nej, det gör det inte då. Och om vi tittar på de aktiva inför sommaren här då, som har, ja, det är ju en del som har haft en bra vinter, en del som kanske väntar på utesäsongen. Ja, och framförallt kastarna har redan gått igång tidigt nu. De har ju några kunnat kört kula såklart, men även viktkastning inne. Men nu fyller vi på med slägga och spjut också. Där har vi några riktigt duktiga, så att, det ska bli kul att följa kastarna också nu ute. Mm, och så smygstartar Göta lite grann med ett vårhus här, vad det lider också. Det är inte långt borta nu. Nej, precis. Vi passerar 4000 deltagare nu, vilket gör att vi är klart tredje störst i landet fortfarande efter Stockholm och Göteborg. Så det ska vi vara stolta över och det är bara att fortsätta anmäla på här så ska vi nog kunna bli 5-6000 tjejer på Sundsta den 31 maj då. Ja, det här var att träna här nu och sen när det börjar bli fint ute då är det bara att röra på sig. Ja, precis. Och där har vi ju verksamhet för alla som vill. Vi har bland annat löpgrupper på tisdagar. Alla är välkomna. Vi har gjort ett ny start med våra veteranfridrottsgrupper. Så vill man prova lite fridrott och plus 35 så är man välkommen. Och så nu har vi också dragit igång OCR-träning nu som är Obstacle Course Racing. Så att, vill man bli medlem i Göta som vuxen så kan man bli det. Då kan man i princip träna varje dag någon form av fridrottsinspirerad träning då. Mm. Och sen så har ni ju det som en annan tycker är en klassiker, det kallas för stadsloppet, nu har det kallat för Götajoggen, det är ju erat eget 10 juli. Ja, precis, 10 juni kör vi och numera kör vi ju både stadsloppet 10 km och Götajoggen 5 km. Så det finns någonting för alla och sen 2019 så har vi använt museiparken och det fortsätter med, det känns som en jättebra arena, väldigt stadsnära och härligt så att start på Västra bron, eller Tingvallabron som den heter, och så springer vi ut därifrån. Det brukar vara mäktig happening. Ja, och uppladdningen före, det är också alltid lite speciell när det börjar bli lite nerver. Ja, men visst är det så. Visst är det så. Och vi märker att det anmäler på nu igen efter tunga pandemiår så känns det som att vi är tillbaka på riktigt och kan leverera ett fullt år då, helt enkelt. Så det känns bra. Mm. Och så har ni ju ett GP den 5 juli och ni har ju redan tre tunga där, Fanny Ros där och Daniel Ståhl bland annat. Ni har tre tunga kastare klara, svenskar klara. Ja, precis. Och det ska vi fylla på med några till. Vi såg Axelina Johansson stötte svensk rekord häromdagen. Hon är såklart högaktuell. Och sen ska vi också fokusera på våra hemmahopp då, så att Lova Pärman, Hanna Karlsson och Henrik Larsson inte minst då, ska få bra internationellt motstånd här på hemmaplan på Nya Sola. Så det gäller att säkra sin biljett nu om man vill göra premiär här med resten av gänget. Har du några tankar inför det att det här du nämnde nu, vart de ligger ungefär? Nej, men de ska igång och tävla nu, de flesta. Och det ska bli spännande. Bland annat så är det ett nyinstiftat nordiskt mästerskap i Köpenhamn i slutet på maj som blir starten för många då. Så det ska bli kul att följa och jag tror att de alla har egna målsättningar och vi kommer nog få se mycket roligt. Du jobbar ju parallellt, vet jag, med Bauerskalan. Du är en av tungviktarna. Nu är svensk friidrott sedan ett par år här. Hur står sig svensk friidrott? Ja, men jättebra. Jättebra. Och med Armand Duplantis på toppen av friidrotten nästan globalt så har vi också många duktiga friidrottare där under. Så att jag tror förra året på Bauerskalan var det hela 34 svenskar som tävlar och vi kommer att få se många även i år. Då. Så att det känns... Ja, men svensk friidrott är verkligen på gång nu.
spännande lite grann runt Daniel Ståhl också. Där kommer kastare från både höger och vänster. Det kommer bli lite spännande för det under sommaren, vart han tar vägen i det här gänget. Ja, men såklart. Och när han slog igenom för några år sedan så var han lite ensam där uppe ett tag. Och nu är det fler som har möjlighet att kasta 70 meter. Och då vet vi att det inte är så långt till 74 meter som är världsrekordet. Så att jag tror det i år kommer det smälla rätt bra. Och det finns ju både Alekna och Che och sen Daniel själv då. Och vi ska inte räkna bort Simon heller som är fantastiskt duktig där bakom då. Så att diskus sommaren blir spännande. Mm, och sen ett VM också då. Hur många kan det bli inom just tister till VM då? Henrik Larsson är väl förstås igen? Ja, det hoppas vi verkligen på. Det är ju ett nytt nu lite grann med rankingsystemet. Det är ju ganska tuffa kvalgränser för att göra ett direkt kval. Men sen är det rankingsystemet man går på. Där finns det möjlighet för många svenskar skulle jag säga. Och tittar vi götamässigt så är det ju Henrik framför allt. Men även Sara Forsell som har möjligheten där och i släggkastningen då, såklart. Även om det är tufft såklart och Sara är bara 22 år så att hon har tiden framför sig. Ja, man har sett, det har ju funnits en tränare här då, en viss islandare som har varit i Sverige, islänning som har varit ett tag här, och det är många på kasttiden, Sverige på väg och i alla fall enkelt bäst i Norden. Ja, men jag tror det. Jag tror att svensk friidrotts arbete med de här prestationscentren börjar ge frukt nu liksom. Jag tror att det var ganska exakt 10 år sedan man startade i Växjö med kast. 2017 fick vi här i Karlstad ansvarig för hoppgrenarna och jag tror att det är det där som vi börjar se frukten av nu. Att man fokuserar på utveckling och stöttar de aktiva och deras tränare i deras miljöer då. Och ny bana läggs det här på nya Sola Arena också. Kommer han att bli snabbare eller vad tror du? Ja, definitivt snabbare än Tingvalla. Det kan vi nog lova redan nu. Men nej, det ska bli kul. Skönt för de aktiva att kunna få kliva ut här snart. Det har vi längtat efter. Och det blir ju unikt här nu skulle jag säga med det nya området. Vi har en inomhusarena i internationell toppklass. En utomhusanläggning som också håller de internationella kraven. Och snart också kastplanen precis bakom ryggen på dig här. Så att det kommer bli riktigt fint. Och jag har varit ute på många ställen i Europa och kikat på träningsläger och sådär. Det är nog ingen annanstans som har det så här bra och så här samlat då. Så att för friidrott riktigt bra här nu. Och så ska det slås en del stadionrekord då, kanske här första sommaren. Ja, så blir det ju. Simon Pettersson var här och slog det första unika på Solarena på diskus 63-80 kastan då. Så att, det är i fara det. Ja, det är verkligen i fara. Så det ska ju ryka. Men sen kommer vi använda, som vi gjort inomhus, och jämföra med de gamla Tingvallarekorden. Och då kommer det dröja lite längre tid på några håll. Men vi får se. Men själva banorna i sig som man lägger här, det kommer vara snabbare att springa på. Ja, men så är det ju, absolut. Tingvalla har ju gjort sitt så att säga. Banorna där har ju legat lite för länge. Så att här kommer det bli bra banor och de är ju av den nytt snitt, ny kvalitet liksom och motsvarande de som vi har lagt in. Och där har vi sett att det har varit riktigt bra resultat redan. Så att det finns alla möjligheter till bra resultat. Och vi har ju... Känns som jag prickar rätt också vindmässigt när man står här, så att diskus får bra vindar, spjutkastningen får medvind och medvind på upploppet. Och då blir det bra för längdhopp och höjdhopp också, så att då, vi har nog lyckats bra med det här känns som. Göta som förening då, numera, vad säger du? Nej, men vi har ju fortsatt stark ungdomsverksamhet, även om vi nu kan ta emot fler med våra nya anläggningar. Så att alla barn och ungdomar som vill testa friidrott är välkomna. Men som du hörde tidigare så breddar vi också verksamheten för vuxna. Och det finns någonting för alla. Vi har ju också många folk som inte är aktiva men som tycker om föreningsgemenskapen och hjälper oss med våra arrangemang. Och det är vi stort tacksamma för det är ju sånt som behövs när vi bygger de här stora arrangemangen då. Ni har varit bra på det under alla år och med stora arrangemang. Göta är ju klassisk förening här i stan med stora arrangemang. Ja, men det finns en inbyggd stolthet i att man vill göra någonting bra och det finns ett ambassadörskap och ett värdskap som föreningen är stolt över också. Det är viktigt att vi jobbar vidare med det och förvaltar det på rätt sätt. Så att, det är jättekul att så många vill ställa upp när vi väl tar initiativ och kör någonting. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.